Jag heter Malén och jag är sjuksköterska här på Martina. Idag ska vi göra spirometri och det är en undersökning som man gör för att ta reda på hur man mår i sina lungor. Ja, Ida, du har ju kommit hit idag för att göra spirometri. Ja. Mm. För du har ju astma. Precis. Och vi vill kolla lite grann hur du mår i dina lungor. Och då kan man göra spirometri. Så du ska få blåsa i den här munstycket som kallas för spirett. Okay. Så du ska få ta ett djupt andetag, så djupt som du bara kan. Jag ska visa om en stund. Du ska fylla lungorna med så mycket luft du kan. Och sen så ska du blåsa ut. Sluta munnen runt det här munstycket. Hålla tätt och så blåsa ut allt vad du kan. Så mycket du kan, all luft. Så mycket du kan och så länge du kan också. Och när du har gjort det, då kommer det bli en kurva här på datorn. Så du kan tänka dig att du har en stor tårta här. Att jag är en stor tårta med 100 ljus som du ska blåsa ut. Blås, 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 blås. Bra! Nu har vi en fin kurva här på datorn som vi kan visa för doktorn. Så kan han se hur du mår i dina lungor. Mm.